Det finns många sätt att skada passioner, men hyper har fan inte tagit karate-lektioner. Så hur ska jag göra på fighters ghetto-stil och fucka alla dessa kidsen som en pedofil? För en del av dessa jävlar måste sättas på plats, och när det är ghetto-fight så greppar man allt. Då ska vi se om vi kan köra upp för Mount Chiliad-adressen. Ja, i first person. Ja. Är det detta hållet? Det är det berget var framför dig. Det är inte lilla där till vänster, utan stora där. Så här. Jag tror det är det. Vänta på mig! Står still och kör nu. Kör så här. Fy fan vad läskigt detta är. Titta bakåt när du kommer där i full fatt. Ja. Uh-oh. Jag säger att du är under mig. America. Ah, Palme. Gräs. Det är väl att du rullar hemma liksom. Utan det är mer, ah, Palme. Gräs. Det är så jävla smidiga. Mm. Oj. Bro. Vad är det? Du är bra. Och du landade på en kille som hoppade ur bilen. Nej, det gjorde du inte. Han hade blivit tajt. Ah, vänta! Vänta, jag måste bara ta hand om en grej här först. Fan, det är min grej. Han tyckte att jag inte borde sitta där uppe. Så. Nu kör vi. Så jävla brutal. Vad fan körde jag på? Stenbumlen. Stenen, stål, stämmen, ja. Det är inte lätt att köra upp på den här, jag säger. Nej. Jag har ingen aning om var jag är någonstans. Jag svänger, men jag vet inte. Så. Jag har mer airtime än vad jag har något annat. Jag har mer rooftime än vad jag har i wheeltime. Vad är berget? Sätter du inte waypoint på berget? Nej. Men gör det, sätt waypoint på den här blåa, vad är det, parachute. Ja, men jag är ju dum i huvudet, jag tittar på helt fel ställe, så gör nummer ett, gör inte det. Gör det. Ska vi köra vägen eller ska vi bara sikta på korset nu och köra rätt upp? Då får vi utgå härifrån. Ja. Sväng höger här. Okej. Jag ser ingenting. Nej. Unan! Slöjdarna. Det går bra, ja. Detta är det bästa stället att köra ut på. Absolut. Okej, jag backar. Varför backar jag? Det gasar ju. Jag kör mot stjärnorna, bokstavligen. Ja, oh, nice. Okej. Okay. Oh, jag är på taket. Nej, jag är på taket. That's why jag glömde mig igen. Det snorar. Jag kommer. Jag räddar dig! Vad sa du? Det swishade dig upp och ner. Jag slutar inte snurra heller. Och träd. Jag stannar. I'm a rescue! Thank you, come again. Så. Har jag någon plåt där jag var kvar? Nej, nu åker jag ner igen. Vad fan, det är fel håll. Jävlar. Such risky. Oh, I snowball. Yeah, it's still a snowball.
Du skulle behöva en knut. Okej. Nöjd. Ja. Min hand kommer att vibrera så mycket att jag kommer ha Parkinsons när jag går och lägger mig. Ja. Jag har inte skakat så mycket sen jag var singel. Those shaking muscles. Uh-oh. Yeah. Jag tar mer tid. Lätt en sek. Uh-oh. Ja, exakt. Du har lite känd också. Oj, där. Det är träd. Träd. Så fint kul. Det är nice. I can hear you calling in the airtime. Hey. I can hear you liberating in the air. Nine. Fel håll. Den där är ner. Nej, den där är ner. Åh, nej. Åh, nej. Nej, men det är lugnt. Jag är bakom dig. Ja, jag löste det. Tack. Vad är det? Det känns mycket kvar. Sikta mot stjärnorna. Ja. Oj, vad du hoppar. Nu ser jag en ratt och ett tak och berg. Och nu vet jag inte vad som är upp eller vad som är ner. Jag förmodar att jag är på väg neråt. Jag bromsar och snurrar och gasar. Ja, du är så tänker så fort neråt. Jävla långt har jag kommit alltså. Jättelångt. Telefon pratade med mig precis. Jag hatade min telefon med dig. Jag hade inte sa någonting, jag hann inte uppfattat det. Yes, airtime. Dra för att uppdatera, inte dra själv. Jag har snart gjort det. Ja, jag är fortfarande här. Dra där. Här vid stenarna och gnistorna. Yay! Jag är snart uppe. I see stuff! Så. Nå jävla. The no mercy. Upp och no traction heller. Yay! Nu är bara när man sätter frimot. Ja, där. Är det inte så farligt att du... Åh, nej! Nej! Lägg ner igen! Eller? Inte helt, men en bra bit. Jag kommer inte upp här, okej? Okay? Jag måste förflytta mig från detta partiet. Upp! Gärna uppåt, tack. Här blir det... Här går nog bra! Alltså, detta är så jävla episkt. Haggis Slayer. What? First of all, you. Yeah. Eller är det Haggis Slayer? Kommer det snart eller? Nej. Jo, där. Ja. Jag ser vägen. Vart är vägen? Jag vill vara på bio ikväll. Ja, ja. Vad sa ni? Titta på nya Hunger Games-filmer. Jag har bara sett ett. Grejen är den att... jag tror vi höjde medelgången i den biosalonen. Ganska avsidan. Vi koncentrerar det lite ikväll. Ja, så, alltså det är spin-tires-fokus här alltså. Jag är så fokuserad att jag märker inte ens att jag har skrivbordslampan rätt i ögonen. Så. I ögat.
Inte ner igen! Nej! Sluta! Nej! Bad Liberator! Då måste du snart se mig. Let's stay here. Hey, boy. You need a helping hand? Yes. Say the name. Say the name. Nej, kom in. No! Keep going, boy. Nej. Träd. Skjuta ner vem på färgen. Oh shit. Sånt där fuskar och träd. Träd igen. Det är så jävla kul! Hej då! Okej. Jävlar, nu är det bara full patte ner. Först ner vinner. Där kommer du ut! Oj, detta var uppåt. Jag vet inte vilken smete du är på. Det här måste du inte sätta på någonstans. Okej, först ner vinner. Nej! Uh-oh, jag ser ingenting. Träd. Okej. Hänk, jag är i trädet. Det kommer lite plåtdelar följande efter mig. Jag måste liberera mig själv från de här träden. Nu går du bort. Oj, shit. Åh, en väg! Yay! Jag stannade! Åh, det var en sten. Den såg jag inte. Ja, jag såg dig! Du, titta på min nus, jag har inte en plåtbit kvar, eller om du är. Detta är uppåt. Det är väl hållt. Igen? Nej, men det är inre djup. Du är så disorienterad alltså. Det är ner. Två ner, för du är där. Jag ser. This a bad day you lose, motherfucker. Fuck around and wind up on YouTube, motherfucker.